Tja, idag tänkte jag visa hur man gör en sån här mackapär. Det är alltså en mackapär, eller vad det är, som låter när stick eller vad man använder att elda med så här liksom. Ja. Det låter när den har tagit slut. Först tickar den här. Sen så låter det så där i slutet. Alltså det låter bara en gång. Och den låter så här. Typ. Ja. Ja, lägger man in det. Så låter den här. Där lät den. Okej, nu ska jag visa hur man gör. Allt det här behöver ni. Först kan ni gräva 2 hål. Så här. Sätta glas och här trä. Notblock. Furnace. Stickerpistol. En redstone torch. En stone. En 2, 3 med redstone. 2, 3 stone. En där. En redstone repeater. Så. Och så. Och den där ska så. Nej, fel. Så. Och så. Okej. Ni kan börja med att typ ta vad som helst. Jag tar typ där. Det går snabbast att visa. Alltså. Och där lät det. Så. Ja. Ja, det var allt för idag. Ha en trevlig dag. Ses nästa gång. Ciao.